Vad är det egentligen som gäller när en patient ska ta hand om och utföra sjukvårdsinsatser själv eller med hjälp av någon annan? Och är egentligen egenvård ens hälso- och sjukvård? Hur vet den om patienten klarar av att göra den här insatsen själv? I den här utbildningen så går jag, Linda Larsson, igenom regleringen av egenvård och hur en egenvårdsbedömning ska göras. Du får lära dig om vad egenvård är och vad det innebär, hur egenvårdsbedömningen ska göras och planeras. Du får också en genomgång om vad som gäller kring information, sekretess och lite kring dokumentationen av egenvård. Och särskilt om förhållandet mellan egenvård och personlig assistans. Varmt välkommen till utbildningen om egenvård.